sjön Norra Vixen öppnar upp det småländska höglandet bland täta barrskogar och stora ekar. Där ligger Skedhult och Eksjö golfklubb som fått epitetet en dold pärla. Och här vill man ju bara ut på banan direkt, för första hålet har faktiskt rankats som ett av Sveriges 50 bästa golfhål. Men förresten, Lasse, varför tycker du att det är det? Alltså, tittar man upp ut över banan när man kommer upp så ser du ju, det finns en linje rakt mot flaggan. Men den är inramad med träden och alltså det är sånt underbart utslag som nummer ett, förväntansfull. Det skulle jag vilja kalla det här hålet. Ja, men då kör vi då. Men du, hur tänker du med ekarna här? Jag tänker jag måste hålla den högra ur spel, alltså, för där ligger man mask. Det är bättre att hålla vänster här på det här hålet. Lätt birdie! Den starten på ett av Sveriges bästa golfhål, det gillar jag. Det är kanon! Klubben bildades redan 1938, men banan här i Skedhult ritades och blev klar i mitten av 1970-talet. Den har sedan moderniserats med hjälp av klubbens egen Europatourvinnare Pierre Fulke, som ju numera också är banarkitekt. Fint hål! Vad är känslan här då? Oftast har jag faktiskt en rätt god känsla. Jag har faktiskt gjort mitt enda hio på det här hålet. Och du då, Lasse? Alltså hio är ju inte min specialitet. Jag har aldrig gjort någon. Skulle jag göra någon skulle det nog vara här. Men känslan jag har för det här stället, det är det här vattnet. När man kommer efter en liten runda, ingen bra skår på gång. Här har jag badat många gånger och letat bollar. Alltså, nu börjar jag fatta allt snack om strategi här på Eksjö, för den där eken var ju inte ens med på banguiden. Nej, men du skulle ha spelat det här hålet som du gjorde på ettan. Inte tänka för mycket, bara placera ut den. Men det finns många träd och många såna här hinder i vägen som är viktigt att tänka på när du spelar. Pierre Fulkes favorithål här på hemmaklubben, det är avslutningen. Det är nog lite ironi i det, tror jag. Därför att han kan inte slå en fade. Och här måste man kunna slå en fade. Aj, aj, aj. Det var lite mycket till höger, är det. Men det står i banguiden att Fulke också har flera bollar i skogen till höger. Nej, det stämmer inte riktigt. Han ligger mer mask bakom det där trädet där. Med sin draw. Enklare men bra boende på banan och inte minst restaurangens goda husmanskost gör Eksjö extra populärt även bland träningsgrupper och kompisgäng. De som redan upptäckt den dolda pärlan i Skedhult. Ja, men med lite tur som jag hade redan på ettan och en portion strategiskt tänkande, ja, då blir det garanterat en riktigt trevlig dag på Eksjö.